Och av dem kan vi göra Mud Brick Slabs. Hur lika är de här? Nej! Hallå! Lekanius här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Vi är tillbaka i samma nya stad som jag och Jappo kollade lite på att grunda sist. Ja, det var min dator som plingade till, så ni behöver inte kolla Discord för det. Men jag har byggt en bro här. Jag livestreamade det, så några av er kanske redan har sett att jag har byggt en bro här. Men jag är ganska nöjd med utseendet av den. Jag har satt på lite facklor också, eller lyktor. Det är så jävla konstigt att det heter lantern på engelska och så är det inte lanterna på svenska. Men det har flyttat in lite folk. Det har flyttat in lite folk i stan. Så Jappo har byggt ett hus en bit in i skogen där borta. Eller håller på att bygga ett hus kanske. Spex har byggt ett riktigt litet hus här borta. Eller hur? Ser riktigt ballt ut. Så här medieval mansion style. Jag har fixat lite vetefarm där borta. Tänkte också bygga en väderkvarn bredvid. Eller bakom. Så ser det ut som en sån här riktig by. Eller så här, ja, medieval by-style. Sen har jag fixat en gruva här. Offentlig gruva. Som går hela vägen ner till minus 50. Där man kan gräva diamant. Och vi har byggt i ordning det här portalhuset. Jag är inte nöjd med hur jag byggde detta överhuvudtaget. En väldigt konstigt pallet om man säger så. Konstiga block att använda. Så jag kommer nog bygga om detta så småningom. Men designen på portalen däremot. Så här mörk, hotfull och spetsig åt alla håll. Den här gillar jag mycket. Och också att man kan inte gå ut från fel håll här. Utan man kommer... När man kommer in här så märker man, okej, det är hitåt jag ska gå. Lite stig-vibe. Ja, ni ser också, jag har fixat så att det ska se ut som en gruva här liksom. Vi har ett gruvbränneri här. Som är ett påhittat ord för där man bränner skit. Och vi kan gå bort längre hit. Få se om... Om Ghouls hus har börjat titta fram. Jag vet inte. Tror att det ska vara här. Att det där ser lite mindre naturligt ut, va? Kan det vara där? Jättemysigt. Jag antar att detta är en pistondörr. Så jag antar att han inte vill att folk ska komma in. Och det är väl ingen idé att leta efter någon spak eller så, utan vi låter han ha sin privacy. Men om vi går tillbaka till mitt hus. Just det, jag kunde ju berätta vad jag tänkte att vi skulle göra i detta avsnittet. Och det är att bygga vägar mellan husen. Kanske inte ända bort dit, särskilt inte om han vill ha privacy. Men den här stigen som jag påbörjat runt portalstället, det hade varit kul om den gick... Till detta huset och till Josefs hus och till mitt hus. Och nu borde mitt hus snart rendera in här. Som är från en en annan tidsera än typ det här huset. och värdekvarn om vi ska ha det. Jag bestämde mig för att bygga ett modernt betonghus helt enkelt. Och Jappo kom med den idén att det var coolt att bygga en serpentinväg upp. Så jag tänkte att det är en av grejerna vi ska prova i detta avsnittet. Jag har inte riktigt klurat ut hur den serpentinvägen ska gå. Det är lite konstigt att bygga serpentinvägar i Minecraft. Men om vi går upp till mitt hus. För jag ska nog ändå vara här och fixa lite resurser och sånt. Så här ser det ut på den här sidan. Och så går man in. Och det här ser ut som att jag gjort det liksom fint men ofunktionellt. Men saken är att jag försökt göra det både så här lite vibe med biljardbord och så.
Men också funktionellt. Så om vi till exempel går ner. Här har vi ju kistrum. Och ett litet akvarie. Men i alla fall kistrum. Går vi ner hit. Köket. Har faktiskt värde här. Liksom. Du har crafting bench. 2 blast furnaces. Som just grillat klart. Massa koppar. En smoker. Och 2 stycken furnaces. Och massa barrels. Som jag tänkte man kan fylla med mat då. Och så en barrel då som fylls med. Med bränsle till ugnarna. Här. Min fläkt, matfläkt, är en anvil. Så den funkar också. Den är användbar. Bordet är inte lika användbart. Men det fattar principen. Här nere har jag en tv-hörna. Inte så användbar. Men alltså, med den här utsikten så är väl för fan allting användbart. Tänker jag. Men ni får ha tankar om det. Liten lapp som säger när vi byggde det. Och sista att visa är väl min infinity pool på utsidan. Så det ser ut som att poolen nog fortsätter hur länge som helst. Genom att det är en glasskiva här. Och att vattnet går precis upp till glaskanten. Här går ju inte vattnet precis upp till glaskanten så det sabbas ju lite. Men ni fattar poängen i alla fall. Så ja. Så ser mitt hus ut. Än så länge. Vi kan lika gärna passa på att sova, va? Nej, det kunde vi inte. Men om vi då ska prata om vägar. Så här. De här vägarna består ju av... vad fan heter blocket? Path. Stig. Och det gör ju det både lätt att fixa. För det är bara att högerklicka på marken. Och det blir mysigt liksom. Stigblock är ju perfekt. För att göra stigar med, om man säger så. Och det är lite stigar jag vill ha här. Inte riktigt highways och sånt här. Och ni ser, bron är ju inte asfalt. Utan det är en gångbro. Bara en väldigt stor gångbro. Så det, jag vill behålla det här mönstret. Men då har vi detta problemet. Varje gång det kommer en kant. Så måste man hoppa. Och det finns inte path slabs. Vilket suger. Det hade varit så perfekt att ha path slabs. Det är verkligen, alltså så här. Path betyder du ska gå på det liksom. Det är det enda den ska göra. Den ska gå, och inte nog med det. Den ska gå i terräng. En path går i terräng. En stig går i terräng. En väg kan gå på platt mark liksom. Då behöver du inte slabs lika noga. Men en path är menad att gå i terräng. Så varför finns det inte slabs till det här? Det är helt jävla efterblivet. Men. Jag gick in på Minecraft-wikin och kollade om det fanns någon slab som typ hade samma form. Eller färg i alla fall. Menar jag. Form hade ju varit väldigt onödigt om det hade. För då hade de inte kommit upp. Om det var lika högt som de här. Men samma färg i alla fall. Och det gör det. Ett block som jag inte ens visste fanns. Det heter Packed Dirt. Nej, Packed Mud Slab. Eller något sånt där. Det står på Minecraft-wikin att om man tar dirt och använder en vattenhink på det. Så blir det mud. Och sen kan man använda mud för att crafta resten av grejerna. Men. Alltså det känns ju som att om detta är en grej. Så borde väl jag fan ha upptäckt det tidigare. I Minecraft. Man lär ju använda en vattenhink på ett dirtblock. Så vad jag tror kommer hända nu. När jag klickar här. Det är att det kommer komma ett vattenblock ovanpå dirtblocket. Och så rinner det ut. Eller hur? Ja. Vad menar de då? Med att använda en vattenhink på ett dirtblock? Inte med shift heller. Jävlar vad djupt det blev här. Menar de med ett crafting table? Vad är det då? Lägger den där och den där? Nej. Vad är då detta? Vi kan konstatera att Minecraft vilken har fel helt enkelt. Jag får nog gå till YouTube och kolla på någon jävla tutorial hur man gör smuts i Minecraft. See you all around. A few moments later. Ah, okej. Okay. Jag är bara dum i huvudet. Det var så det låg till. Man ska ha water bottle. Inte water bucket. Vart har jag ett crafting bench här? Så, nu ska vi se om vi kan få till mud.
Om vi tar lite dirt. There we go. Och det här. För varje jävla modblock ska man göra så här. Det är ju helt jävla fruget. För hur mycket får jag detta? Om jag gräver upp de här liksom. Så jag har 15 sådana. Vad kan jag göra av det? Jag har inte riktigt fattat hur det här funkar. Craftar man det till packed? Eller vad händer om man grillar det liksom? Nej, det gick inte heller. Vad fan? A few moments later. Oh my god, vete. Det var otippat det. Men man använder vete för att göra det till packad mudd. Så vi får gå och skörda lite vete helt enkelt. Jag tror det finns en ingång här borta. Jag minns att jag byggde så. Här. Det kanske var ett misstag att använda facklor där. Det blir väldigt svårt att inte ta sönder dem när man gräver. Eller när man skördar med det. Oj, jävlar. Nej, det kommer förstöra en massa. Åh, nej. Det får du inte göra. Så. Då ska vi se. Nu kan vi göra packed mud. Och det kan vi göra mud bricks. Om vi får plats. Och av dem kan vi göra mud brick slabs. Hur lika är de här? Nej, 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 nej. Ha ja. Kuk. Vi får göra experimentet här inne helt enkelt. Om jag gör den här till en sån och en sån bredvid. Vi kommer nog inte närmare alltså. Men de var inte helt lika fin som jag hade förväntat mig. Jaha, ska vi göra så här nu då med tanken. If you want to say that. All right. Nu har vi lite drygt en 2 stacks. Så om vi tar fram vårt vete nu. Ja, det blir ju ganska många slabs ändå. Det borde ju räcka tycker jag. För liksom majoriteten kommer ju ändå inte vara slabs utan annat. Bara vanliga pathblock. Sen kom jag på en ganska rolig grej. Om vi tar den och så vill jag ha en cobblestone. Så gör vi en sådan. Sticker ner hit. Ett kök är ju extra roligt om det har en diskho. Så om vi tar bort den här. Sätter dit den. Och en sån. Då blir det lite sött. Den kommer jag ju behöva. Alltså egentligen skulle det varit en cauldron här va. Det make mer sense. Men det jag tyckte var så lustigt med det här var att den kunde ha gått till ett så här dumpställe så allt man inte vill ha lägger man här. Men det kanske make mer sense om det är en cauldron. För då kan man ha den vattenfylld dessutom. Men det får vi ta någon annan gång. För nu ska vi ner och bygga väg. Nej, vi ska sova. Sen ska vi ner och bygga väg. Och vi kommer behöva laga vår spade också. Och den ska hålla för vägbygget. Jag tror vi kan dra till typ Nether och gräva quartz. Det levlar man upp på ganska fort. Men ännu snabbare levlar vi upp om vi bara skaffar lite raw iron nere i grottan.
Ja, kolla. Det gick fort. Så tar vi upp den. Så sticker vi upp till våran grill. För jag vet att det finns en... En av de här har jag inte tömt på XP sedan vi skaffade den. Så den lär ju ha enorma mängder XP. Så vi tar den där och så håller vi den här där. Och så kan vi bara spamklicka. Så helas bägge. Jajamän. Och admin armor. Det är så jävla fint. Nice. Då ska vi se om de här kan göra sitt jobb. Vi börjar ju förstås med att prova dem. Här. Ja. Det där kan ju funka. Om man har lite tålamod. Nice. För sen då så vill vi dra vägen typ bort hit, upp här. Jag vet inte vart har han sin ingång. Den är här. Så vägen ska jag hitåt. Sen vi, så kanske vi avslutar vägen här så får han bygga något eget för att ta sig upp. Han kanske har någon idé på hur han vill göra sin väg. Men härifrån skulle vi kunna dra en väg. Så. Jag tänker vi kan avsluta den där. Och då ska ju de här på också då. Coolt. Så kanske. Här kanske vi vill rädda vägen lite grann. Så den inte är så smal. Och här. Så då har vi en väg som går bort dit. Och så vill vi ha lyktor på den. Men jag tänker att lyktorna ska göra staket. Och vi ska också fixa en väg till Jappo. Så vi kan ju lika gärna bygga... Eller vi kommer hugga träd för att gå till Jappo, så då kan vi lika gärna passa på att samla trä till lyktorna. Så jag tänker att den går typ här. Så det är viktigt att den inte går helt rakt, eller hur? Man vill gärna att den ska slingra sig lite, men inte mycket. Så här kommer vi nog få täppa igen om vi vill att den, eller ska den gå, nu skulle den kunna gå hit. Så den går runt där och så kommer den hitåt. Och så kanske upp här, vart har vi huset liksom? Det är av intresse. Jag tror det är här någonstans. Jag är inte säker. Var det så här långt bort verkligen? Här är vatten. Där är huset. Så det är hit vi ska. Så jag börjar från det här hållet också. Så ser vi om vi kan möta den. Så vi ska ge något till marken lite. Vi kan ta lite dirt härifrån. Och täppa igen det här typ. Vi kommer att ha mer dirt än vad vi tog just nu. Men vi kan i alla fall börja.
Och även den här skulle vi vilja täppa igen lite. Vi kan gräva. Så. Och så går den runt så. Och så tar vi bort dem så de ser konstiga ut. Och det här ser lite konstigt ut. Och sen får den typ gå lite på skrå här, va? Men det kommer se jättekonstigt ut, eller hur? Om vi tar bort det här mega-bega-trädet här. Nice. Då kan vi börja hamra på vår väg. Här är också konstiga löv som sitter kvar. Okej. Okay. Så om den här går upp här. Här kanske vi också får slipa till världen lite. För att få den att se lite mjukare ut. Få en lite mer naturlig kurva på slävsen liksom. Det var en sån jävel. Jag har nästan klurat ut varför det skulle vara en villager här. Men jag tänkte att det kunde vara typ en wandering trader eller något. Men sen spände han en båge. Den lilla kuken, va? Så någonting. Och så kan vi ju då fixa så att det sitter såna. Så typ. Sådär. Så ska vi också belysa dessa vägar då. Börja med att ta bort de här facklorna. Så får vi snart se hur detta blir i mörkret. Coolt. Och här tänker jag också... På de ställena som det inte blev väg, där återplanterar vi lite träd. Så det ser ut som att den går lite mer i skogen än vad det gör just nu. Eller hur? Så här liksom. Nu snackar vi. Okej. Här kan vi plantera lite träd också. Kolla vad mysigt man går i skogen så här. Ja, när man ser det så här in. Oh. Aj, håll köften. Kanske ska sova nu när vi redan sett hur fint det var på natten. Behöver inte se det hela tiden. Då är frågan hur vi gör upp hit. Ni ser ju att jag redan har huggit ut en väg här. Eller liksom clearat en väg här. Ja, jag fattar. Du vill ha min uppmärksamhet, jävla attention seeker. Så där är ju en ganska naturlig början där det går liksom inte så brant. Och sen kanske bort dit. Upp så någonting.
svänga igen. Ja, man vill åtminstone ha två svängar. För om det bara är en sväng så är det lite svårt att avgöra om det ens är en serpentinväg eller bara dålig vägdesign. Och så drar vi den två. Kanske lite längre, sen två. Då kan den gå lite så här. Okej, okay. Så om vi börjar, alltså om hela den här ska vara path, så vet jag inte om man kommer kunna se den nerifrån så bra. Alltså jag hade ju typ i tanke att det här skulle vara asfalt, men det kommer inte passa bra in med stilen på resten av stället, eller hur? Så en sak jag tänker är en så här typisk för serpentinvägar är man har grävt in i berget lite, så det kommer ju aldrig vara liksom, alltså så här, nu blir det väldigt platt här, men så får det vara. Och så sen går den upp och så sen svänger den när det är tillräckligt med utrymme för att det ska kunna bli en till urhuggning utan att det påverkar vägen under. Så om vi här då skulle göra en sväng. Hur skulle det kunna se ut? Och då kommer vi ställa oss inför en fråga om den här ska gå bort dit eller om den ska göra ytterligare en sväng och komma upp här. Jag tror att enda alternativet är att den går hela vägen bort. Så då får vi tänka på att inte göra den för uppåt. För vi vill att den ska liksom ha en sån sluttning då och inte bli för brant. Men så någonting. Och så pätar vi de här. Och även hela vägen ner. Här har jag glömt päta på länge. Det här börjar bli suveränt, tänker jag. Jag har inte sett det nerifrån ännu, men jag tror ju att detta är precis vad jag söker. När det kommer till serpentinväg. Då ska vi fundera här. Vi vill ju inte gå för långt ut, men vi vill inte heller gå för långt in. Vi vill inte störa huset liksom. Vad vi skulle kunna göra här är lite så här tunnelaktigt. Det finns ju så här halvtunnlar på serpentinvägar. När det blir typ så här. Right. Skulle det kunna funka? Jag kom just på att nu har jag ju helt och hållet skippat de gröna blocken. Alltså nu är det inte ett enda gräsblock på den här vägen. Men jag tänker att det här är en annan typ av väg. Det får vara andra regler för andra vägar. Helt enkelt. Och nobody gonna tell me otherwise. Eller vad man säger i Amerika. Så. Kalla. Kanske så också. Och då är det intressant att veta hur detta ser ut nerifrån. Ja. Ja. Jag gillar det här. Kolla hur alltså så som berget utkarvat. Man ser verkligen att det går en väg upp dit. Även om man inte ser vägen själv. Oh my god. Ja. Det här gillar vi.
Eftersom den här vägen slingrar sig så makar det ju bara sens om skogen går så också. Och så lite lampor. Oj. Och här blir det då spännande. Vad gör vi med lampor här? Går det att bara ha såna här? Här blir det väldigt spökigt om vi ska ha såna. Det kanske är coolt att ha typ såna. Här kan vi bara ha en sån. Och här kan vi ta och utnyttja en sån. Och sen till. Här skulle vi nästan kunna ha en sån. Man skulle nästan vilja få en bird's eye view på detta. Vi springer upp dit. På min fina trappa upp där. Så kan vi se hur detta ser ut om man får lite översikt. Så går den vägen. Den blir väl hyfsad. Ja, men kolla det där. Tog faktiskt en screenshot. Det kanske blir thumbnailen. Men det var nog allt för detta avsnittet. Så om du har kollat hit, mannen, du fattar inte, eller kvinnan, du fattar inte hur få det är som kommer hela vägen hit. Det är typ 1% i genomsnitt som kollar hela videon. Så om du har kommit hit, wow, tack så mycket för att du kollat. Och hoppas att du tyckte videon var trevlig. Om du tyckte det, skriv det i kommentarerna. Och om du inte redan prenumererat, så går det att göra också. Och det brukar jag avsluta med. Jag brukar säga, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!